Hej allihopa och välkomna till en liten uppdateringsvideo. Så, jag tänkte att min serie Systrar kommer hamna på en liten paus ett tag. För jag känner att jag har lite för mycket serier på min kanal just nu. Det blir lite svårt att hålla isär dem och sånt där. Så jag tänker att den får ta en paus helt enkelt. Så kommer jag fortsätta med Husdjur, 100 Baby Challenge och Stadsliv. Och ja, jag vill inte sluta med Systrar och så. Så det är därför det blir en paus bara. Så kommer den komma tillbaka lite senare. Men ja, just varför det blir Systrar så är det för att jag känner att de andra vill jag verkligen inte ta en paus eller någonting. De andra vill jag verkligen fortsätta med. Så ja, det får bli den som får en paus. Sen tänkte jag också det. Vi är snart 500 prenumeranter på min kanal. Visst, just nu när jag spelar in det här så har jag 381 prenumeranter, så det är ju över 100 stycken kvar innan ni blir 500. Men förhoppningsvis kommer inte det dröja jättelänge, så jag undrar vad ni vill ha för video att fira 500 prenumeranter med sen. För jag tänkte att jag kommer göra en liten specialvideo då, så ni får jättegärna komma med tips vad ni vill se för sorts video. Jag tänkte också att jag vill gärna ha videoförslag övrigt, för just nu så gör ju jag har ju lite olika serier som jag gör. Jag bygger hus och jag gör skapa en sim-videor. Men jag skulle vilja göra lite mer olika sorters. Visst, ibland kommer det någon så här custom content shopping och ibland kanske jag gör något tips eller tricks. Men har ni något så här förslag på något tips jag kan visa upp eller förslag på någon annan video som har med Sims att göra, så får ni gärna kommentera det också, för jag skulle vilja göra lite mer olika sorters videor om det nu går. Jag funderar också på om jag kanske ska göra en video där jag visar upp alla mina Sims-spel för er som jag har, och ja, inte bara i Sims 4 utan även från Sims 1 och Sims 2 och sånt där, ifall det är någonting ni skulle vilja se och tycka är kul. I sådana fall kan ni kommentera det också. Och sen undrar jag vad ni tycker om hur många videor ni vill ha varje vecka. Just nu, jag försöker ju att få upp en video varje dag, men på senaste tiden så har det ju inte blivit så mycket uppdatering. Och ja, mitt mål är ju just nu i alla fall att få upp en video varje dag, men eftersom att jag har ett jobb och sånt där så då kan det inte alltid bli så, för det är inte alltid jag har jättemycket tid till att göra videos. Men min fråga till er är ju då hur många videos ni helst vill ha. Gillar ni att ha en video varje dag eller vill ni ha färre videos? Ja, ni får helt enkelt kommentera så får vi se hur det blir med det. Och ja, jag hoppas att jag får jättemycket kommentarer på den här videon, för jag vill verkligen ha era åsikter vad ni tycker, så att jag kan göra min kanal bättre. Och sånt där, har ni någonting övrigt som ni tycker att jag borde ändra på eller någonting, så får ni gärna kommentera det också. För jag vill som sagt att min kanal ska utvecklas och bli bättre hela tiden. Men ja, det var allting för den här uppdateringsvideon. Jag hoppas att ni har lite tips till mig. Ja, så ses vi snart igen. Hejdå!